Ja, dags för ännu ett headlines. Den andra omgången i Champions League är färdigspelad och kanske har man börjat se lite grann vart vinden vänder någonstans. Om vi tittar på den här bilden, först så har vi Fredrik Pavlidis och hans blogg som alltid uppdateras på morgonen. Och sen ska vi ta lite avstamp i Tyskland och tysk klubbfotboll som inte riktigt har gått speciellt bra. Om man gör så här, jämför det med England. Ja, du får väl köra Fredrik, för att det är som dag och natt. Ja, men det har ju varit det. Jag tycker att man ska inte dra någon slutsats efter två omgångar i Champions League. Ändå lite, precis som det du är inne på, tendenser. Tyska lagen, bara tre till antalet, att börja med Hoffenheim borta då. Förluster för alla tre här nu då. Bayern igår 0-3 då mot Paris Saint-Germain. Dortmund 1-3 mot Real Madrid. Och Leipzig 0-2 mot Besiktas. Tre förluster ändå. Okej, inte lätt, superlätt motstånd och så vidare, men ändå värt att notera. Och raka motsatsen då, England, som ju har varit på senare år. Jag menar, vi hade ju en bra period innan på 2000-talet när det gick, när vi hade många engelska lag i semifinal och det var relativ framgång. Man levde i alla fall upp till lite den status man försöker sätta sig själv i, och har haft det väldigt knepigt, men nu ser det ju jättebra ut. Vi hade fyra segrar och en oavgjord nu. Här var ju då igår då med både Chelsea och Manchester United som övertygade väldigt mycket båda lagen. Också. Sen så har vi ju då Manchester City och Tottenham vann ju också. Det var bara Liverpool som var den enda plumpen i det hela som bara fick oavgjort. Och så då Harry Kane som ju har varit liksom, växt fram till någon slags ny storspelare som även liksom tar det här från ligan ut i Europa också. Nu var det ju mot, ska man ju också ha i åtanke vad det är för motstånd man har när det var Apoel där, men det känns kittlande. Du har fem stycken engelska lag. Samtliga fem ser ju faktiskt ut att gå vidare. Och flera av dem kan gå långt, känns det som. Mm, och Kane ska vi också. Han gjorde ju ett hattrick. Och ett hattrick i Champions League, oavsett motstånd. Det är ju häpnadsväckande och ger ju stora rubriker såklart. Ja, men så är det. Och sen så blir det just det här. Och det går ju igen i det här. Vi hade ju även italienska lagen. Bra att fick upp det här med Corriere dello Sport. Juventus vann igår. Det var i och för sig väntat hemma mot Olympiakos. Och du hade även segrar för Napoli och för Roma. Inte heller där jättelikt motstånd då. Feyenoord och Karabakh. Det är ju segrar som man kanske ska ta. Men någonstans finns det något lite kittlande här med att det finns utmaningar. För några veckor sedan innan det här satt igång så kändes det ju som det var ju de här liksom, de traditionella stora spanska lagen, Real Madrid, Barcelona, möjligen Bayern München som skulle utmana. Nu känns det som att det finns fler lag som har potentialen, och inte minst då det lag som slog Bayern München, nämligen Paris Saint-Germain, som ju visade verkligen att vilka kvaliteter man besitter, att de spelarna lever upp till och att det kanske finns ett lagbygge där också som kan ta dem riktigt långt. Så sammanfattningsvis så känns den här säsongen av Champions League mycket öppnare egentligen då än de tidigare, om vi ser det till de här första omgångarna i alla fall. Och lite grann hur lagen har presterat kanske även i ligan och liknande. Ja, det så skulle vi säga. Och klart klart varningsflagg för då, inte minst Paris Saint-Germain, men också för lag som Chelsea, Manchester United och Manchester City, som ju också har stora tränare och tillräckligt bra spelare för att gå riktigt, riktigt långt. Och för att återknyta lite grann till igår också, lite svettigt och kanske än mer för Carlo Ancelotti i Bayern München som nu förlorade den här viktiga matchen i gruppen, och de ligger bara på tredje plats i gruppen nu, visserligen bara två omgångar spelade. Tipset är ju att han inte är, och det förstärks ju till Sverige, att han inte sitter kvar det ytterligare år som man har fram till 2019 i Bayern München, utan att ett tränarskifte kommer tidigare. Det var ett tag sedan vi hade en svensk klubb som representerade i Champions League-gruppspelet. Men i Europa League så har den här svenska klubben ÖFK Östersund som första lag norr om Dalälven i Sverige tagit sig till gruppspelet i alla fall.
Och vi har ju gått igenom deras makalösa historia här i Sverige mycket, men det börjar också sprida sig ut i Europa nu i och med att de spelar i Europa League, och det är inte bara vi som fascineras över deras resa, va? Nej, det är klart att det får ju blir ju ringa på vattnet av det här. I första hand nu då givetvis i den tyska pressen. Här har vi Berliner Morgenpost som idag har en artikel om just Östersund, om där man skriver att det är den mest galna klubben i Europa, eller den tokigaste klubben i Europa, och det är i all välmening kan man väl säga egentligen då, i och med att den speciella bakgrunden har, att och med de då höjer fram Karin Wallén och kulturcoachen där med alla konstprojekt, och att utifrån det så skriver man då att det är den mest tokiga klubben i Europa och att det är en tokig framgångssaga. Och så jämför man också budget här, till exempel med Hertha Berlin, där de skriver då att Östersund har en budget på 5,5 miljoner euro. Hertha Berlin har 122,5 miljoner euro. Att det är en väldigt speciell och annorlunda klubb. De menade då inte den här senaste flygincidenten då, när laget skulle flyga från Bromma till Kalmar. Det var inte mer än till den här galna klubben. Det är väl förtydliga. Ja, precis. Den biten var faktiskt inte mer än helt sant. Men här är det också lite mer fördjupande då om det här. Det har ju varit ballettuppvisningar, det har varit, som du sa, konstprojekt, kultur... bitar, läsa på bibliotek som Daniel Kinberg, ordföranden, har dragit igång. Så att de är ju en del av kommunen och staden på ett annat sätt än vad många andra elitklubbar är runt om i Sverige. Det är ju en väldigt tacksam klubb att skriva om här. Som du sa, du var inne med Kicker då, som då skriver om Kulturverein, att det är en kulturklubben. Och man gillar ju det här. Alla gillar ju en uppstickare oavsett nation, och när de har en färgstark historia så är den ju väldigt tacksam att berätta, och det kan man ju verkligen säga i Östersunds fall. Så att den är ju väldigt speciell, och det är ju inte bara Tyskland för att det är liksom det mest aktuella motståndet, utan man spinner ju vidare väldigt mycket förstås då på Potter, som är ett tacksamt namn i sammanhanget när det råder magi och mirakel som det har då varit här. Det här är VG, norska VG då, idag, som har en ganska stor artikel också. Framförallt är det ju annars i England som under lång tid har stått mycket om det, i och med att det har ju råkat vara så att det är en engelsk tränare som har framgångar utomlands, och det är man inte så där superbortskämd med i England. Så att man har ju fascinerats av vad Graham Potter har gjort i Sverige under längre tid, och blivit allt mer nu när man lägger ribban allt högre och lyckas då i Europa League. Jag hörde Daily Mail innan, det här är The Times, den här är någon vecka gammal från The Times då. Ja, Östersund som inledde med att slå ukrainska Zorya på bortaplan, bara det en skräll, eller skrällen var ju att de ens tog sig in till gruppen, och möter alltså Hertha Berlin hemma. Och de hoppas ju kunna ha lite fördel av vädret. Nu har det väl inte riktigt blivit så kallt och snön har inte lagt sig där uppe än. Men får vi se sen när Athletic Bilbao kommer på besök om de kan få hjälp med det där. Men imponerande är det, och det har ju också gett valuta då vad det verkar. I och med att både Ken Sema tog sig ut i truppen. Det gjorde ju även Saman Ghoddos. Nu har han till morgon på sig att bestämma om man ska representera Iran eller om man ska representera Jan Anderssons svenska landslag. Vi får väl se hur det blir med det. Du har inte snappat upp något i de iranska tidningarna och se vad de säger angående Saman Ghoddos och hans... Jag får göra det. Det finns en del som har bättre koll på iransk press än vad jag har, som man kanske får nalla information ifrån. Så att det blir intressant att se liksom, om man kan... skönjer någonting där med reaktioner på det. Jag kan ju bara lägga till också, bara inför kvällens match där, jag läste just där jag, apropå väder där, han sa ju det här att för Östersund är ju det här årets match, och det spelas på konstgräs och det är ett annat väder, och det handlar liksom om mental omställning, men det finns inga ursäkter, sa han, för just här detta inför den här matchen, att de spelar ju förstås för att vinna. Ja. Det känns som att tyskarna kan vara lite mer förberedda på det, till skillnad då från Galatasaray som kanske blev lite chockade, och så får vi se om de kan chocka spanjorerna här vad det lider. Så att,
Ja, spännande är det i alla fall Östersund, det svenska flaggskeppet ute i fotbollseuropa för tillfället. Och så får vi se då om vi kan få fram någonting, för det är imorgon då som Tamagoda ska bestämma sig om det blir Sverige eller Iran. Inget lätt val det där inte. Headlines slut för idag. Vi har sammanfattat den andra Champions League-omgången. Det är fördel de engelska lagen, de tyska lagen halkar lite efter. Och som sagt var Östersund, spännande resa i Europa League väntar. Tack för den här morgonen. Ses på fredag och avsluta veckan med headlines också såklart.